kontrollen. Nu ska jag visa dig hur man beskär björk. Det ska se ut så där. Så får man fram den här changa-grejen där som är värd 1000 kronor kilot grammet. Den här grejen ska bort också här. Men jag har för kort stege. Man ska börja bli abonist, vet du. Börja klättra i tränarrollen. Äppelträn är stora med, vet du. Kastar man upp en kaspö, kastar man upp en liten fisklina, vet du. Sen kommer man upp sen. Det blir tjocka lina. Sen hänger man i trän och klipper. Herre fan, det är pensionärsarbete, vet du. Men det värsta, jag vill ju ha humlen kvar. Och det, vet du, det blir bara tjockare och tjockare det här. Det blir fetare och fetare. Här är changa. Kommer att bli changa, vet du. Business kanske. Det är redan changa här, va? Det är changa. Kanske inte är changa. Det kan bli. Här är det något. Det är sårskador på björk nämligen. Det är rena med hälsokosten, säger de. Omega 5, omega 6. Det är väl kanske det här också då. Omega 7. Ja, men med björkarna, vet du. Men på jordkällor ska inte vara här överhuvudtaget. De går ner i betongen. I jordkällan, vet du. Det är sant. Fan vad det har spruckit i jordkällan. Helvete så jävla dålig armering. Kan det vara? Vad kan det vara? Det kan vara något skumt. Ja, det är bara, det finns ett lager till bakom där. Nu måste vi ta den högtryckstvätten och sätta den här. Bra att få den lite löv också. Jag ska ta ner det här helt och hållet, det jävla trätt. Det liksom är... Det är ingen nytta alls. Jag kunde hänga pumphus. Rörmokarna kom, vet du. De skulle ta upp pumpen, vet du. Men de tog inte med jektorn, vet du. Så fick jag slita hund. Det var det krökt det här, men jag gick inte att spela. Pojkarna, vet du. Erikssons rör, de kunde inte det där. Men man måste ta med, vet du, även vajern. De fick slita som fan, vet du. Så det är klart att jag hamnar. Jag kan ta ner... Tått här. Så ramlar den ner. Jag kan ta toppen också först. Bort med hela skiten. Det är vebran. Det finns ingen changa på den här. Stubben kan få vara kvar. Det kan man lägga ha till nytta här. Så länge han står. Han kan slå upp på nytt förresten. Det kan ju vara sån tur att han slår upp. Han vart ju av här. Då drog han iväg där. Det var många år sedan han höll på och lekte här. Så är hela skiten. Ja, för det ska inte växa här överhuvudtaget egentligen. Jordkällararbete, det är inte bra, vet du. Det går ner rötter i källaren. Det håller torrt också, det är både och, vet du. Det håller både torrt och... Dörken suger ju vatten, men på vintern och suger ingen vatten. Då sover han. Ja, men då är det kärl i backen. För fan, då är det lugnt där med. Det var ju tegelpannor den här gången i tiden. Tegel på Anders, som sagt. Det är väl 20-talet. Det var innan jag byggde jordkällor på 20-talet kanske. 1929. Torparna byggde jordkällor då. Det var mycket jobb, för fan. Det var det tidigare. De bodde ju här året om, folk. De måste bara ha jordkällor. Eller, ja, det märker man ju. Men den här tar vi ner helt och hållet. Men vi kan ta toppfan först. Humlet får kort och någon annan. Jag sätter pinnar till humlen när han får ta grenar. Sven Gren med sitt extra ben. Det gör de i Julita. Jag gick på utbildning där för staten en gång i tiden. Vi tog ner en stor jävla jäkt där. Och jättetjock fenik, och det var massor med specialister med där. Det var en jättegrov jäk. Det var nära där varggropa där på Julita gård. Löjtnant Bäckström, han var inte kvar, vet du. Så han skänkte bort till staten. Då fick man vara där, och sen fick vi ju hamna de där fina träna där också. En skyliftar. Det var statliga jobb. Fast det var utbildningar. Det var ju smart.
fick ju staten lite gratisjobb där och gjorde. På Hjortagård. Ja, några äppelsorter ska jag åka dit och fråga vad fan det är för sort. Det är de här som jag fick märke på. Det kan ju de veta där. Ja, det är väl någon som är utbildad där som kan äppelsorterna. Det är astrakan och det är åkerör och det är allt möjligt. Det kommer ju så mycket importerade sorter också. Germanska stammar på Lidl. Ja, titta, det är någon som äter här också. Men där är det svensk. Det här är så att man ska odla trän. Då ska man lägga dem så här, vet du. Den här långa grenen, han kan ligga och... Han kan få komma här förresten. Han behöver inte gå uppåt. Jag kan ju binda upp det här. Jag har ju stolpar här nu. Det håller många år, vet du. Jag gräver ner de där lanerna där. Så håller du igen uppe, svänggren. Det heter någonting. Det heter... Det har man med päron med. Man behöver inte låta dem växa uppåt. För fan, man kan låta dem växa ner i backen så här. Bara de som klipper, klättrar och plockar dem. Nu jävlar är det något på gång alltså. Det är väl elverket, va? Eller är det någon jävla geolog som håller på att jaga massa grafit? Det kan finnas grafit nämligen här i Sköldingen. Då blir det bomb. Då kan se det från himlen då. Tror jag. Geologerna, de kan sitta där och mäta, vet du. Här kan det finnas grafit. Eller polisen? Nej. De har bättre grejer än sån där, en jävla liten jävel. De åker väl runt med den där bananen, den där stora, vet du. Bananen hette den, var en stor jävel. Han kunde ta många med soldater. Den flygande bananen. Jag kunde de där flygarna en gång i tiden. Jag var flygårdspojken nämligen. Vi var till och med hade kuddekrig uppe i Älvdalen en gång. Ett helt regiment hade vi. Över och undervåning. Fick åka till Sälen med anorackar och vita träskidor. Åka slalom med störtlopp i slalombacken. En hel dag. Staten pyntade, vet du. Det var fina tider. Så fick vi åka ut och fick kriga lite grann också med lösplugg. Fick skjuta på varandra med röda löspluggar. Mauser gevär 96. Med 6 patroner också. Det var inte dåligt påkostat. Men det var ju på den tiden. Det var fast flyglotter också. Så man kunde ha Warszawapaktens alla flygplan också. Det var viktigt. Och även NATOs då. Det hette väl NATO fort. Det hette inte Atlantpakten på den tiden. Och vi var egna. Och vi hade eget då. Vi hade inga allianser, vet du. Allianser, det är inte bara som spelar poker, vet du. Man fuskar ihop de jävla, vet du, och spelar poker. Allianser, vi bildar en allians. Kamratspel. Det är att äta det här. Det går att äta de här pumporna. De kan väl lagras ganska länge med. Eller i skorsen. Jag vet inte. Så äpplena ska ligga ute i alla fall. Tills det blir kallt. 2 lager. De här ska nog inte vara ute när det blir frost. Men man kan ha dem täckta någonstans. Det är jordkällaren. Det är mycket mat på sån här. Vet du. Sen är fröerna bra för potensen också. Som pumpar fröerna. Jävla bra för allting. För mot PSA och allting. Fröna. Det är ungefär som löken. Det bästa på en lök, det är skalet. Det kastar vi. Det ska vi äta upp. Fan, ska vi äta lökskal, vet du. Usch, det är lökskal. Jag kan inte äta den där maten. Helvete, det är det bästa på hela löken. Näringsmässigt. Konstigt. Det är väl som med potatisen med, va? Och det är samma sak. Vad gick pumpan där? Ja, vi tar det lugnt. Vi har ju för fan flera veckor på sig innan det blir vinter. Det är det här jävla slytet jag ska på sen. Rubbe ska bort. Så det här träet får lite mera. Det är nämligen bjaråer. Det ska få. Humlet där tar mig hamna ner så det blir bara ett trä kvar. Det var en liten sån där vreshumle. Vresbuske var det. En liten jäkla. Han har blivit så här stor. Han ger hassel också. Humle, det är hassel. Han gör hassel. Ekon gillar hassel.
Här är Sven Hassel med sitt extra ben. Här, vi går på motorsågen nere och tar den, de värsta största jävlarna. Så då fungerar man det. De här som kommer häråt. Sen är ett plommonträ borta som är äkta plommon. Det här är gamla där. Det ska vi också få fram. Så kan vi ta bort den. Det här är också plommon. Alltså riktiga plommon, inga krikon. Ja, det är också riktiga plommon. Och den här jäkla jasminen tar vi av helt och hållet. Han får komma från början. Han växer här, men alltså det blir lite för mycket av det goda här. Fukt. Ja, det är skönt på sommaren att gå in här. Men jag skulle kanske gräva här om det fanns vatten här. Alltså. Det ska inte förvåna mig, men det är berg snart. Här. Nu har jag regnvatten, då kan jag ha en liten damm här. Det är inget fel. Vattensalamandrar och sånt där. Det är inget fel. Det är att man måste ha en duk där som är vattentätt. Och gräva kan man göra. Det gräver nog mer än en halv meter, två meter djupt. Så kommer nog berget. Det kan finnas grafit här. Grafit. I det här berget. Här får man inte tala om. Det är jävlar. Då kommer gruvfogden lite, Sven Otto Littorin, och säger att nu ska vi börja malmbrytning. Gruvfogden Sven Otto Littorin. Han är uppe i Norrland och jagar grafit. Han jobbar inte för staten, han är privat. Det är Verino Tinto. Det är ett stort bolag. Australiensare kanske. Och sist, de är kåta på. De måste expandera, de bolagen nämligen. Fast de har stora gruvor någonstans, så måste de växa. Det är ungefär som Biltema. De måste växa. Huvudkontor i Albanien nu. Linköping. Det går inte att stoppa upp, utan de måste... Men någon gång kommer man att ha affärer i hela Tellus. Sen ska man bli störst också. Vem konkurrerar man med? Walmart eller vad heter de? Jävla namn, Biltema. Han ska ju på Biltema och köpa korv. Köttbullar, svenska köttbullar. Frikadeller. Kåldolmar, Ottomanska imperiet. Det var där kåldolmar kom ifrån. Och innehöll ju köttfärs. Malen köttfärs, eller kanske var lammfärs. Det är sant. Ja, nu ska vi jobba lite mer då. Ta igen oss sen. Det är den här. Jag ska hämta långstegen nu, så vi kommer upp den här vägen. Ta den här grenfan här, och sen kan vi fälla hela skiten sen. Och, de här granarna ska bort också. Det är fina granar, men de har kommit på fel ställe nämligen. Jag kan låta den vara kvar kanske. Nej, jag ska ta bort bägge de där. Bort med dem. Och den här björken. Ja, det är svåra beslut det, men det är så om det är, man måste tänka på framtiden. När det blir skador, vet du, någonstans i murflocken här, vet du. Där. Det är inte bra. Hela jordskällan rasar. Nu kan vi där. Hej då.